Då kör vi igång. Välkomna tillbaka efter lunchen och lite paus. Nu ska vi fokusera på någonting som har väl egentligen varit upp under hela förmiddagen också, där just den här kompetensfrågan. Och det här passet heter då Jag behöver AI-kompetens nu. Och där kan vi se att en del svenska företag och myndigheter, de har påbörjat sina AI-resor, men vissa står i startgroparna fortfarande. Och en viktig framgångsfaktor är att just bygga den här AI-kompetensen inom organisationen. Och där det också behövs liksom på ledningsnivå, men även just den praktiskt tekniska kompetensen. Och i det här passet kommer vi få lyssna på tre olika personer som utifrån sina speciella perspektiv kommer berätta kring deras tankar kring kompetensfrågan. Och vi kommer avsluta passet med en paneldiskussion som består av personer som på olika sätt arbetar med AI och som ska berätta lite om sin bakgrund och erfarenhet. Och vi kommer även öppna upp på slutet om vi får lite tid över, så från lite frågor från publiken. Men jag tänker först lite grann liksom innan vi går in på presentationerna, så lite liksom vad är digital kompetens för någonting? Och när vi från Governo, när vi pratar om den här frågan, så brukar vi prata om de här tre kategorierna. När man då pratar om färdigheter, kunskaper och attityder. Och när man säger färdigheter, då är det liksom saker du praktiskt kan göra. Du har en förmåga att med hjälp av liksom den kunskap och erfarenhet som du har kunna utföra en viss handling. Och sen så har vi kunskapsdelen då, och det är liksom saker man vet. Det är en inlärd liksom förmåga att förstå och tillämpa information och idéer. Till exempel tillvägagångssätt eller olika former av samband. Sen har vi den sista delen som man heller inte ska glömma, attityddelen. Och det handlar ju främst om liksom inställningen till en viss fråga. Och den är väldigt tätt förknippad med ens personlighet också och kan vara liksom lite svårare att förändra. Och här kan man se att just attityddelen kan verka antingen förstärkande eller försvagande gentemot de andra två. Har man en grund och en positiv inställning men kanske inte kan så mycket, man har inte så mycket kunskaper och färdigheter, så har man lättare att lära. Och har man däremot en negativ inställning så kan man få svårare och både att få mer kunskaper och också färdigheter. Så det är liksom lite grunden så när vi brukar prata om det. Men sen så, jag tror Göran i det tidigare passet, han nämnde lite grann att Governo har tillsammans med Vinnova genomfört en studie där man tittar på potentialen för AI inom offentlig sektor. Och det här, man gjorde då ett enkätutskick till ledningspersoner inom hela den offentliga sektorn, så både på landstingsnivå, kommunal nivå och på statlig nivå. Och det man kunde konstatera, det är precis som står här i rubriken, att kunskapen om AI inom offentlig sektor är låg. Och då kanske framförallt på kommunal och statlig nivå. Och av de som tillfrågade så uppskattade ungefär 66% att kunskapen om AI inom deras organisation är ganska eller mycket lågt. Så det är alltså 2 av 3 kan man säga där. Och det var endast 7% som uppgav att de jobbar med kompetensutveckling inom det här området. Så det finns mycket att göra helt enkelt. Och tidigare under förmiddagen så pratade vi lite grann om ja, men vad skulle vår vision kunna vara, eller vad har vi för mål inom kompetensområdet. Och då en lite rolig övning att göra när man pratar om förväntningar just här, det är att man skulle kunna titta lite grann på det som står om digital kompetens i den nya läroplanen. Det har kommit in massa nya skrivningar där för just vad elever ska ha för digital kompetens när de går ut grundskolan. Och då, om man då skulle byta ut, nu är det här en ganska texttung sida, men om man då skulle byta ut överallt där det då står elev, så kan man byta ut de orden mot politiker och beslutsfattare istället. Och där det står då att politiker och beslutsfattare, ja, men de ska kunna orientera sig och agera i en komplex verklighet med ett stort informationsflöde, ökad digitalisering och en snabb förändringstakt. Det är också nödvändigt att de här politikerna och beslutsfattarna kontinuerligt utvecklar sin förmåga att kritiskt granska information. Politiker och beslutsfattare har en utvecklad förståelse för hur digitaliseringen påverkar individen och samhällets utveckling. Och de har också möjlighet att utveckla sin förmåga under sitt yrkesliv att använda just den digitala tekniken. Och i arbetet med normer och värden så uppmärksammar politiker och beslutsfattare både möjligheter och risker som en ökad digitalisering medför. Och det här är ju ganska, det blir lite svindlande, eller liksom, om vi skulle kunna ha det här som en målsättning, hur skulle det se ut då, kan man ju fråga sig. Och lite, nu har vi pratat lite kort inledning om digital kompetens, och lite mot den här bakgrunden så tycker jag att vi välkomnar passets första talare, Fredrik von Essen, näringspolitisk expert på IT- och telekomföretagen.
En applåd. Tack Frida. Den där var ju briljant. Den snor jag rakt av och slår i huvudet på politiker framöver. Så att det ska jag skälla med stolthet. Fredrik von Essen heter jag. Jag jobbar då på IT- och telekomföretagen som är en bransch- och arbetsgivarorganisation för IT- och telekomleverantörer i Sverige. Cirka 1200 medlemsföretag tillsammans ungefär 100 000 medarbetare. Mitt uppdrag där är att se till att medlemsföretagen i första hand och gärna alla får den kompetens den behöver för att vi behöver folk. Och jag stod här just före passet och samrådde lite med mina medtalare och medpanelister att alla är så förbaskat överens hela tiden. Vi liksom landar i att ja, vi har så trevligt ihop och så. Så att jag försöker ändå se vad kan vi vaska fram lite konflikt här. Och att jag får fördelen då att tala först. Att jag liksom kommer med vissa utsagor här som sen mina efterföljande talare och panelister får liksom fånga upp och göra något vettigt utav. Men någonting ligger väl lite inbakat i min underrubrik där att, jag ska se om jag kan peka rätt här, där. Är det verkligen AI-kompetens i sig vi behöver? Eller är det bara liksom bra IT-kompetens generellt vi behöver? Och till underlag till det försöket till att skapa diskussion här så utgår jag ifrån det som är min bibel som jag tillsammans med det här citatet som vi nyss hörde slår i huvudet på politiker, nämligen den här rapporten. Det här är resultatet av en grundlig genomgång bland mina medlemsföretag och några andra om vad för sorts kompetens de behöver. Det var en ganska grundlig undersökning, gjordes förra året. Man kan möjligen argumentera att den kanske hunnit bli aktuell och AI har blivit mer relevant sedan dess. Men ändå, där ställdes några frågor, jag ska inte rabbla hela, utan det är två bilder. Särskilt rapporten nu till att börja med. Jag glömde lägga in en länk. Jag får väl göra det på det som skickas ut där så att man kan hitta pdf-versionen då. Men ett par av frågorna ställer är vad är det som driver behovet av kompetens? Och här har jag ändå suttit med folk som rekryterar dagligdags och försöker ringa in. Ja, men vad är det liksom som händer här som gör att vi behöver folk? Det är mycket som händer, men inte säkert att det betyder att man behöver huvuden för det. Men här landar vi ett antal drivkrafter som då är särskilt betydelsefulla för kompetensbehovet. Och ni som är i den här svängen känner igen en hel del här. Ja, som vanligt det viktigaste är att man kan bara leverera bra IT-system. Det är liksom det är en väldigt effektiv drivkraft. Men sen kommer de här som man känner igen. Det handlar om säkerhet, det handlar om användningssnitt, det handlar om GDPR. Automation generellt av både produktioner och processer, mobilitet. Och sen här borta någonstans kommer det här med kvalificerad dataanalys. Då får jag kanske ringa in där särskilt det med AI. Det är alltså lite underordnat och det ligger inom ramen för att liksom ha koll på data. Så att det är lite det jag läser ut när vi pratar AI med mina medlemsföretag. Att det är en liksom manifestation av kompetens vi behöver. Det här var drivkrafterna. Bland frågorna ställde också vilka faktiska personliga kompetenser söker vi? Och då landar vi i en härlig räcka med yrkesroller då, eller kompetenser snarare. Och observera, jag som gillar enkelhet och överskådlighet har verkligen försökt att hålla den här listan begränsad. Men när man pratar med personer som rekryterar IT-kompetens så är det en skillnad på till exempel frontend-programmerare, backend-programmerare, DevOps-utvecklare, inbyggda system har någonstans här också. Så att allt det där bakom. Men vi står inte liksom AI-experter någonstans, utan det ligger då inbakat framförallt i den här då, här borta. Och det kan man säga att det är den som ökar mest. Alltså den som har starkast efterfrågan. Frågan är liksom, vad är det för sorts kompetens ni behöver liksom mest av de kommande 3-5 åren? Och det är liksom de som svarar att i mycket hög grad eller i hög grad är då tillsammans nästan 100%. Och där ligger då det här som vi kallar för ja, data science. Men eftersom det här är en svensk produkt som vi ska kommunicera med svenska beslutsfaktorer så kallar vi det för kvalificerad dataanalys. Och vi delar upp det mellan det som är O eller semistrukturerad data. Och det är väl där som det här med AI kommer in, att sortera denna stora mängd data. Då. Och
Ja, vad är AI? Ni har pratat om det i förmiddags. Är det någon som kan ställa sig upp här och förklara på samma pedagogiska sätt som kan bli en del av det här för politikerna och förklara och varför de ska satsa på det? Ja, Gulan kommer sen, han får förklara. Men ordet är fritt om någon vågar. Är det någon som vågar? Jag blir livrädda. Ja, men då kommer jag med facit här då. Och facit skäl jag utan hämningar från Fredrik Heinz, som jag tycker är en klok person. Och som ni ska lyssna på i olika sammanhang, som förklarar det här rätt pedagogiskt vad det handlar om egentligen då. Och det han pekar på där som egentligen är, jag kallar det lite för systemutveckling turbo, för egentligen handlar det om analys och systemutveckling. Alltså någon som förstår data och någon som kan bygga på det. Och det som är speciellt då för AI, eller som gör det som en tydlig manifestation, är ändå det här lite människolika, att man lite på egen hand kan börja dra slutsatser från data snarare än någonting som man exakt instruerar systemet till. Och sen också att det tenderar att lära sig själv med olika metoder, trial and error. Och det är på ett sätt som både efterliknar och förstärker liksom människans, alltså vårt sätt att kunna dra slutsatser och lära in dem. Och det som gör liksom turbokomponenten i det hela, det är ju de här tre sakerna. Algoritmer, tillgång till data och processorer och räknekapacitet då. Och ja, bygger vidare då på det som då mina medlemsföretag lyfter fram och noterar. De tjatar inte på mig, jag har kontakt med dem ganska ofta. Jag har fortfarande ingen som sagt, ja, Fredrik, nu måste vi ta tag i AI-kompetensen. Utan det är, Fredrik, vi måste ta tag i kompetensen. Men om vi nu håller till AI-delen här så är det ändå två sorters kompetens som behövs helt enkelt då. Och jag har redan tjuvtittat på Gulans bilder, så han kommer att bygga på det här då. Men det är de här två delarna, alltså spetskompetens som, ja, AI är en viktig manifestation, men i grunden handlar det om att ha en stark förmåga att kunna utveckla, koda, systembygga och också analysera data då. Så att det är de som är spetskompetenserna, som där liksom AI är en bärande del då. Hur många här såg Tricia Wong? Jag tyckte att hon var väldigt spännande. Här kom vi in då till det som bland annat hon tog upp där och förstå vad egentligen data är och hur algoritmer fungerar. Stod algoritmer i det där som politikerna ska lära sig i skolans läroplan? Det får vi nog lägga till som man har en förklaring på det. Det är vad det handlar om, att förstå var och en, alltså inte bara IT-experterna utan var och en som på något sätt jobbar med data, vilket knappt någon inte gör längre. Hovslagare tror jag säkert använder data i någon form då. Gäller att kunna förstå de där komponenterna, både för sig själv och sin roll i samhället. Ja, det var det jag tänkte introducera med. Jättespännande, tack så mycket. Tack, jag glömde säga, den här rapporten ligger ett antal exemplar utanför dörren, ni som är intresserade. Vad bra. Du, jag tänker bara en lite kort fråga innan vi tackar dig igen. Jag tänker, du har pratat lite grann om vilken typ av kompetens som behövs och så, men utifrån ert perspektiv, har ni liksom någon sån lösning eller liksom något förslag som hur vi ska lösa det här kompetensbehovet? Ja, jag har jobbat med 10 år, fortfarande ingen bra lösning. Nej. Men jag tror haken är nog att avmystifiera och få omvärlden och framförallt om vi vill komma in i vår bransch, alla tjejer som är ganska frånvarande, som har en kombination av okunnighet, rädsla, lite stereotyper för vad det är man jobbar med och framförallt den här så att säga, mänskliga sidan av att jobba med IT. Att man måste få fler att förstå det för att liksom kunna få ett söktryck in till branschen, inte bara in på IT-utbildningen utan någonsin skola om sig och komma utomlands ifrån. Var det svårt på en fråga? Ja, men det tycker jag. Ja, men liksom förenkla och mystifiera och sen så att man lockar till sig mer. Precis, jag ska man använda ord som algoritm och kod och plattform. Ja. Det förstår alla på en gång. Ja. Nej, men det är vår utmaning. Bra. Tack så jättemycket. En till applåd. Tack.
Vi gör så att vi hoppar snabbt vidare faktiskt. Och gör så att vi nu, jag pratade lite i början om AI-resor som precis har påbörjats på både i offentlig sektor och också inom näringslivet. Och det ska bli väldigt spännande att få lyssna på en av våra myndigheter som faktiskt har påbörjat sin AI-resa och lite liksom lärdomar därifrån. Så vi välkomnar upp Filippa Jennesjö som är CIO på Arbetsförmedlingen. Välkommen. Tackar. Hej, jätteroligt att vara här. Som sagt, Filippa Jennesjö heter jag. CIO på Arbetsförmedlingen sedan knappt 3,5 år tillbaka. Och nu har jag ju kallat det här vår AI-resa, men intressant återkoppling till dig då, så är det ju ett epitet vi har satt på den så här i efterhand. För det var ju inte så den började. Och det är säkert många här som är förvånade att se mig här, för det går ju inte att sticka under stol med att jag representerar en inte så högt ansedd myndighet, snarare tvärtom. Vi har ju varit en myndighet i kris 2014, så på något sätt fullständigt exploderade det då i att de fick hitta en ny skala i medborgarförtroendemätningarna för oss. De introducerade den negativa skalan. Där hamnade vi, sen har vi lyckats dra ner med oss lite andra myndigheter ner. Det är lite synd. Nu gör vi allt vi kan för att ändra den bilden. Och det satte vi igång 2014. Då introducerade vi vår förnyelseresa. Där vi skulle, det har till och med statsministern sagt då, reformera Arbetsförmedlingen i grunden. Och i grunden då så är vår förnyelseresa, vi ska skapa en helt ny myndighet. Det finns långa dokument om det kan man läsa på. Det finns ju alltid mycket dokument i den offentliga sektorn. Men i min värld handlar det om två saker. Den ena är digitaliseringen. Vi har ju varit en otroligt manuell myndighet. För bara några år sedan så fick man gå ner och ta en nummerlapp och stå i kö. Man kunde liksom boka tid hos frissan på internet, men Arbetsförmedlingen fick man gå och stå i kö på och så, 3 timmar med nummerlapp. Det ska vi ändra på. Nu ska vi ju nyttja tekniken för kanalförflytta till mycket självservicetjänster, delvis personliga möten med digitala tekniker, och sen så naturligtvis kan man få fördjupat stöd hos oss också. Den andra bärande principen i förnyelseresan var en helt ny kultur och ett helt nytt ledarskap. Det pratar ju alla om, och i statsförvaltningen är det kanske ännu svårare. Vi är ju experter på att utreda, remissa, betänka och ska ju veta exakt hur allting fungerar innan vi sätter igång. Det funkar ju inte i en snabbt föränderlig värld. Så en helt ny ledningsfilosofi som handlar mycket om frigör kraften hos varje individ. Om vi har en gemensam riktning så ska jag som person kunna få påverka vad som är bäst för arbetsmedling om man jobbar på arbetsmedling. Och det var där vår resa började. Inte med att vi skulle göra en AI-resa, utan vi hade kluriga problem att lösa. Och egentligen kan man säga att det började med att ett antal, ni kommer få träffa dem, två av dem, de var tre på den tiden. För 2,5 år sedan ungefär så kom de och pratade med mig. Man har suttit länge i ett stort projekt där vi försökte lösa Arbetsförmedlingens matchningsproblematik. Och så skulle vi göra en ny hemsida. Ni kommer säkert ihåg det här. Det skapade stora rubriker. Arbetsförmedlingen är galen. 120 miljoner på en ny hemsida. Riktigt så illa var det ju inte. Vi försökte lösa matchningsproblematiken. Hur ska, det är ju ett av våra absolut viktigaste uppdrag är att lösa matchningsproblematiken. Hur ska arbetssökande och arbetsgivare hitta varandra? Och det de hade kommit fram till var, en del av matchningsproblematiken är att vi använder helt olika ord. En arbetssökande som skriver sina CV:n använder olika ord för kompetenser. Dessutom utvecklas kompetenserna jättesnabbt. Så det som kan ha varit en relevant kompetens tidigare, om ett år så heter det någonting annat. Och samtidigt så försöker arbetsgivarna skriva annonser där de förklarar vad de vill ha. Och vi använder olika ord. Och sen framförallt använder vi inte samma ord som vi. För vi tror att vi ska styra det här, så vi har ju en taxonomi på att de här yrkena finns. Och så ser vi att yrkena försvinner snabbare och snabbare, och så hänger inte vi med. Så det var så det började. De såg det här problemet, den tekniken vi använde då och de arbetssätten vi använde då löste inte vårt problem. Så i självledarskapets anda så kom de till mig och sa att vi måste få testa nya tekniker för att lösa det här problemet.
Och jag var ju ny på jobbet och tänkte att det var ju superhärligt. Äntligen någon som vill göra någonting. Och jag kommer inte ens ihåg om ni använde ordet AI, men jag tror inte det. Men jag kommer ihåg att ni använde ordet grafdatabas. Tänkte jag så här, ja, det var ju härligt. Nu har vi jobbat med relationsdatabaser i 20 år, så att här kommer något nytt. Det är intressant. Och sen någonting annat. Och så sa vi, ja, det får ni lov att göra. Jag tror att de fick 7-8 månader på er. De hade 3 problem som skulle lösas, som vi sen tror jag tankade ner till 2. Grundläggande problem då. Där den ena var att då ta ut de här begreppen på arbetsmarknaden som faktiskt beskriver den arbetsmarknaden som vi har och inte använda våra begrepp som är väldigt tydligt då var ett förlegat sätt att titta på arbetsmarknaden. För när arbetsgivare loggade in hos oss och ville göra annonser så kunde de liksom inte hitta bra begrepp. Och då när arbetssökande skulle skriva profiler och annat så tyckte de inte att det fanns några relevanta begrepp att beskriva vem de var och vad de kan. Och sen så då att få maskinen att tolka platsannonser, det var nästa, och berika dem så att vi kunde då automatmatcha dem, profiler, CV:n, med annonser. Och så ser vårt flöde ut idag. Vill ni ha detaljer på det här så får ni prata med Mattias och Magnus. För jag är inte experten på tekniken. Men vi har massvis med platsannonser. Platsbanken är ju vår naturligtvis stora källa. Men vi kan även hitta på andra platsannonser som finns på andra källor. Och så langar vi in dem i vår AI-modell. Och ut kommer det då en ontologi, kallar vi det. Hur olika kompetenser hänger ihop med varandra. Och hur den också sen mappas mot yrken. Så vilka kompetenser hänger ihop med vilka yrken och hur förändras det där över tid? Och då kan vi tolka, maskinen kan tolka platsannonser. Så jag tycker att det är ett rätt bra exempel för oss som inte är superinsatta. Att om vi då till exempel skriver en annons där vi förklarar vi är ett sjukhus och här jobbar läkare och sjuksköterskor. Och sen så söker vi en sjuksköterska. Tidigare kunde ju inte maskinen förstå, söker vi läkare eller sjuksköterskor. Men har vi tränat upp den så att den förstår att det ena är bara en beskrivning, det andra är det vi söker. Så vi kan liksom automatiskt tolka de här annonserna då och matcha mot CV:n. Så det är den grundläggande idén. Och det är ju egentligen inte vår modell som är det viktigaste, vi ska ju komma till kompetensen då. Men det här är det de gör. Massa datainsamling, och det säger ju alla. Och där är jag med dig, att det är liksom, AI handlar ju väldigt mycket om data. Så vi måste ha alla såna här informationsstrateger och data scientists och sånt, data. Och så berikar vi den, tittar på den och ut kommer det kundnytta. Och det här är också rätt intressant tycker jag på vår resa då. Att det som väldigt mycket började som en matchningsproblematik, eller hur? Vi hade massa arbetssökande, vi visste att vi hade en massa vakanser, de hittade inte varandra. Så här ville vi lösa. När vi lite grann använt då vår nya ontologi och våra nya kompetensmappningar så visade det sig att ja, delvis har vi kanske fortfarande lite grann av ett matchningsproblematik. Men vårt största problem på arbetsmarknaden är ju att de, även när vi använder samma ord, inte matchar. Det är ju den andra matchningsproblematiken, eller hur? Vi har en massa vakanser, vi vill ha det här och det finns en massa människor som kan det här. Så även om de hittar varandra så matchar de inte. Så det är fortsättningen på vår resa då är att vi har använt det istället för att matcha att då titta på okej, vilka yrken behöver vilken kompetens och om jag kommer med ett annat yrke så har jag delar av den kompetensen. Vad är mest närliggande till att jag kan, om jag förkovrar mig den här kompetensen, snabbast kan matcha till någonting? Det kallar vi på vårt språk att vägleda folk då. Så liksom vår kundnytta och vårt nyttjande av det här har gått från att väldigt mycket matcha till att få fram de här vägledningsverktygen där man då kan titta på alla de här som idag inte har ett jobb, vad är de mest lämpliga att göra framåt. Så det vi har hittills i det här, vi har hållit på i 2,5 år, det är ju mycket den här ordlistan då, eller ontologin med kunddrivna begrepp. Begrepp som vi faktiskt använder i arbetsmarknaden och den uppdateras kontinuerligt med nya kompetenser, nya yrkestitlar och hur de förhåller sig till varandra.
Så vi kan alltså få arbetsmarknadsinsikt baserat på att vi tittar på vad som händer på arbetsmarknaden istället för att vi tittar introvert på hur tycker vi att det ser ut. Det här med synonymer. Vi använder ju väldigt många ord för samma sak. Du var inne på lite på det. Är AI något helt nytt eller är det bara nästa steg i IT-utveckling? Så olika kompetenser och olika yrken som är närliggande, hur förhåller de sig till varandra? Och så de sista då, som nästan det allra viktigaste förutom kompetenser som vi har byggt upp, det är ju att det här är en väldigt ny teknikstack. Och det här pratar ju ni ofta om. Man måste vara beredd att testa. Det kommer hela tiden nya produkter. Vilka kommer att funka och vilka kommer inte att funka? Om vi ska göra det här på bredden, vi har ju börjat i ett team hos oss och fler ska kunna använda det. Hur ska man kontinuerligt utforska nya möjligheter men ändå få en relativt stabil teknikstack att jobba på? Och sen så kopplat till det, mycket runt de här träningsdatan så att vi kan träna våra modeller. Och det har väl varit ett tema här innan också att om man inte tränar sin data på bra träningsdata så lär den sig ju fel grejer. En annan sak som jag vet att ni har pratat om också, det är ju hur bra träffsäkerhet är bra. Liksom, det här blir ju aldrig, vi kommer ju från en värld där det är rätt eller fel, eller hur? Eller så fastnar man i en oändlig felprogrammerad loop. Nu handlar det ju mer om att är vi 70% rätt, är det bra? Eller 90% rätt, den här modellen har lärt sig till 90%. Också en sån man måste testa på. Och vi ser ju fantastiskt mycket möjligheter inom det här området. Vi har ju dessutom liksom lite två olika perspektiv på det här, vilket jag tycker är extra intressant på Arbetsförmedlingen. Vi pratar ju om allt det här som vi kan nyttja det här till, såklart. Och det är mycket det ni ser här. Vi har en oändlig flora med politiska insatser till exempel för att få folk i arbete. Hur ska vi veta vilken insats som funkar bäst? Eller kombinationen av vilken insats som funkar bäst? Hur skapar vi inte en inlåsningseffekt när yrkes- och arbetsmarknaden förändras? Det är ju sånt vi tittar på och använder det nu för. Ännu mer proaktivt kunna titta på arbetsmarknaden. Vi har ju väldigt mycket pengar. 80 miljarder hanterar ju vi och vi vet att det här med bedrägerier är en stor grej. Så det är också ett område där vi tittar mycket på. Där den här tekniken ger oss helt nya möjligheter att titta på vem som är släkt med vem och sitter i styrelsen med vem och sådana saker för att se så att vi säkerställer att de som verkligen får hjälpen och pengarna ska ha den. Men det som är allra mest intressant för oss är ju också vad händer med arbetsmarknaden? När AI förändrar arbetsmarknaden. Det finns ju massvis med rapporter och ingen riktigt vet, men alla vet att det kommer att påverka. Och många säger ju att 50% av de yrkena som finns idag finns ju inte om 20 år. Det måste ju vara vårt uppdrag att säkerställa att Sverige kan ta sig igenom den här jättetransformationen på arbetsmarknaden på bästa sätt. Hur ska vi jobba med livslångt lärande? Hur ska vi säga liksom, just nu är chaufförer ett jättebristyrke. Vi måste utbilda chaufförer och så kanske de om 5 år inte behövs överhuvudtaget. Vad ska de göra då? Ja, då har ju de ett antal kompetenser. Då hoppas vi att de här modellerna ska kunna berätta att det här är det mest närliggande yrket som kommer att skapas istället för de som finns. Så sista, innan jag är klar, lite så här rekommendationer och lärdomar från vår sida. Att börja enkelt. Det handlar inte om AI-lösningen, det handlar om problemet. Att identifiera problemet. Sen behöver inte vi ha riktigt lösningen, utan det är ju datan som ska berätta för oss vad lösningen är. Men det där är ju liksom en flipp i huvudet där vi kommer ifrån att vi är just upptagna av att det är vi som ska lösa problemet. Så när det handlar om kompetens, så ja, vi behöver riktigt bra IT-kompetens, men vi behöver också många människor som vill lösa verksamhetsproblem med IT. Eller hur? För första gången jag träffade er så var det inte tekniken det handlade om. Det handlade om att lösa det här verksamhetsproblemet med ny teknik. Jag tror att kultur är en av de absolut viktigaste grejerna. Vi har byggt ett helt system av liksom business case och produktstyrning eller projektstyrning och vi ska vara klara på tid. Det här är ju mycket mer utforskande tekniker där vi måste jobba tillsammans på ett helt annat sätt utan att riktigt veta vad lösningen är.
Det är ju lätt att säga, inte jättelätt att få till i verkligheten. Inte jättelätt när man är en offentlig myndighet. Där vi är vana vid att gärna utreda och ha svar tidigt. Testa tidigt och verifiera värdet. Får vi lösningar som är vettiga eller inte? Och så det här med data. Data. Egentligen behöver vi börja samla in data som vi inte vet vad vi behöver till ännu. Det har vi heller aldrig gjort, eller hur? Vi är vana vid att samla in data för att göra någonting. Nu behöver vi samla in data som kan ge oss svar på grejer vi inte vet. I en värld där vi dessutom är reglerade av GDPR. Så det är en stor utmaning. Och så det här med träningsdata. Det vet jag, det har ni framhållit hela tiden. Att det är den man underskattar. Att just ha träningsdata att träna de här modellerna på så att de inte blir liksom felaktigt tränade. Då. Ja, det var vår resa. Tack så mycket. Jag tänker, det är jättespännande. Jag tyckte när jag hörde dig första gången för någon månad sedan. Så jag tycker också att det är så spännande. Man får en helt annan bild av Arbetsförmedlingen som man bara ser i media kanske till vardags. Ja. Så tycker jag det är spännande att höra. Snart kommer de här artiklarna. Ja, men eller hur? Det är de vi väntar på. Men jag tänkte fråga lite grann kring, för du pratar mycket om den här träningsdatan och just att ni har haft så mycket platsannonser och CV:n och sådär. Jag tänker om man är från en organisation och tänker att man vill börja komma igång och liksom bygga någonting kring det här. Var det liksom en stark fördel för er, eller tror ni liksom att det, tror att det kan gå ändå eller att man kan ha rätt förutsättningar i alla fall? Nej, men jag tror att det kan gå idag. Alla har ju liksom tillgång till sin data. Sen tror jag att det här med träningsdata, här är det bättre att ni får svara sen. Då behöver man ju liksom på något sätt tvätta data, men där kan man också köpa. Jag vet att vi nyttjade liksom färdiga ramverk som finns på marknaden också för att liksom skapa den här träningsdatan. Sen finns det ju mycket öppen data idag, pratar man ju om och så. Men jag tror att alla kan komma. Men man ska inte underskatta att det är datan som är det viktiga. För annars har man ingenting att träna eller liksom ingenting att bygga sin modell runt. Mm. Det är jättespännande. Det blir kul att följa ert arbete framåt också. Tack så mycket. Ja, vi springer vidare och välkomnar upp våra tredje talare. Nu blir det två personer som kommer upp här. Då är det Jan Gulliksen som är professor i maskin- och datorinteraktion vid KTH. Och du är också människa, inte maskin. Maskin och dator är samma. Och du är också medlem av regeringens digitaliseringsråd. Så är det. Ja. Och sen så ska vi också ha upp Niklas Gustafsson som är program director på KTH Executive School och arbetar med utveckling och utbildning för yrkesverksamma inom det här området. Just det. Hörs jag? Ja, jag hoppas vi hörs. Ja, här har ni den här om ni vill klicka vidare. Vad bra. Ja. Kul. Kom upp, Niklas. Jag tänkte vi skulle prata om det här tillsammans. Därför någonstans är det jag som har försökt se till att det här kan hända. Och Niklas som får det att bli på riktigt det vi håller på med nu. Samtidigt som teknikskifterna kommer här. Gulan kallas jag för av alla. Jag är inte bara professor på KTH utan jag har också gjort mig känd som en som har kritiserat universitet och högskolor för att vara den sämsta organisationen som finns på att digitalisera sig. Och det är faktiskt bara en organisation som har protesterat mot det. Det var inte Arbetsförmedlingen utan det var regeringskansliet själva. Och då är ju frågan, vad är bästa sättet att avväpna en kritiker i det? Jo, gör honom till ansvarig för det. Så nu ska jag digitalisera KTH. Därför är jag vice rektor för digitalisering. Och en av de saker som vi ägnar oss åt, en av grundverksamheterna överhuvudtaget, det är ju det här med att bedriva utbildning. Och därav det här lilla temat som jag har att jobba med också. Vem är du, Niklas? Jag, Niklas Gustafsson heter jag. Jag jobbar då på en del av KTH som bara håller på med utbildning mot näringsliv och offentlig sektor. Och det heter då KTH Executive School. Så jag har absolut ingenting att göra med grundutbildningen. Och den, där är ofta en mix då, så det får man liksom förklara för folk där. Jag jobbar som program director eller director. Det betyder att jag driver olika typer av utvecklingsprojekt, utbildningsprojekt. Både att jag designar och försöker få ihop dem, vilket vi snart ska berätta om ett exempel här. Men också att jag står rätt mycket på scen och gör sådana här saker.
Precis. Sen var det ju som så här att i ramen för det jobbet som vi gjorde i digitaliseringskommissionen först och sen som gick över i digitaliseringsrådet så märkte vi här att när det började närma sig valtider så började våra politiker uppmärksamma det här med AI. Fler och fler saker skulle hända som kopplade till AI och man kanske såg att det här fanns en god möjlighet att vinna en del röster på de här sakerna. Man ville göra satsningar, investeringar i AI. Det talar så mycket pengar kopplat till AI och AI-utbildning. För man hade ju hört det att uppemot 20 000 lediga jobb inom AI-området hade man pumpat in i det här. Och då är frågan, hur gör man det här? Hur hanterar man det här? Så jag tog med mig den här frågan tillbaka till KTH och så gick jag till vår fakultet, alltså lärarna som jobbar inom det här, och så säger jag, ja, nu vill regeringen här kanske satsa lite pengar på AI-utbildning här. Vad kan vi göra i det här? Och så säger mina lärare så här, nej, det tycker inte jag vi ska göra. Nej, vadå då? Nej, vi har inga resurser. Ja, men kom igen, vi får ju pengar för att göra det. Ja, men det är inte det som är problemet. Vi har inga lärare, säger man. Nej, hej, ja just det, okej. Ja, hur kan vi lösa det här då? För jag tycker det här är ett så pass viktigt område. Vi är ju faktiskt finansierade av skattebetalarnas pengar här. Så nu måste vi försöka se hur vi kan leverera det regeringen vill att vi ska göra i det här. Ja, så sa man så här, ja vi kan ju ta in det här i vår strategiska diskussion och så kan vi kanske formulera ett nytt civilingenjörsprogram inom artificiell intelligens och det kan vi kanske då få igenom den administrativa processen så att det i bästa fall kan starta 2020. Då har vi de första utexaminerade 2027 och 2028, någonting sånt där till dela. Så tog jag med det här tillbaka till utbildningsdepartementet, sa jag, det här är vad min fakultet säger. Och då så säger ansvariga där, vi vill att de första ska vara färdigutbildade före valet. Så långt ifrån varandra står man och då funderar man ju på hur ska man lösa den här typen av saker överhuvudtaget då. Och då i diskussioner med regeringen här så försökte vi då hitta fram till hur vi kan göra de här sakerna. Och då tycker jag, då har vi lyckats hitta en helt unik grej i det hela. Nämligen en sån här satsning här från regeringens pressmeddelande i det här. Man satsar 40 miljoner. Ursprungligen pratades det om 100 miljoner om året i 10 år när man började prata om det här. Men det är åtminstone den första en liten start på vägen som ju unikt nog faktiskt innefattar det här att 7 olika universitet som normalt sett är konkurrenter om att få anslag på olika sätt och vis nu samarbetar för att formera det här. Det är egentligen inte den största bedriften att få ihop de här 7 utan det som var ännu större bedrift det var att det var 2 departement. Både näringsdepartementet och utbildningsdepartementet som kommer samman och salar pengar för att få till den här typen av satsningar. Så därför så har vi startat det här nu som heter AI Competence for Sweden. Som vi jobbar med. Det här är de universitet som är inblandade. Jag vet att man ska öppna upp för att även bjuda in övriga universitet också. Och sen så försöka fundera på vad är det vi behöver utbilda om? Var ska man göra det? Hur ska man göra det? Hur mycket ska man göra det här? För vi märker ju att våra kunder, uppdragsgivare som vill ha utbildning, företag där ute, de säger ju så här att vi har massvis av personer som behöver få AI-utbildning. Problemet är att vi kan inte släppa dem för en produktion en enda timme överhuvudtaget. Och vi har egentligen inga pengar att betala för det här heller. Så hur löser vi det här? Och det är ju då som det här med digitaliserad utbildning kommer in i det här. Hur kan vi fundera på att nya smarta former för att bedriva utbildning som ska kunna möta det här på något sätt? Och då börjar jag prata med Niklas som ju är en handlingskraft personer som ser att ja, men här har vi ju faktiskt spännande möjligheter till hur vi ska lösa det här. Precis. Gulan kom springande med ett papper i handen och sa, Niklas, det är ingen som tar tag i det här. Och då så sa jag, ja det gör ju jag. Så ja. Det är bra, men det har också skapat enormt mycket jobb. Och nu ska vi försöka berätta lite grann om hur vi ser på det här. Då. Så, vi kör rakt på helt enkelt. Jag gör så här. Ja. Viktiga frågor. Det här är på riktigt viktiga frågor. Därför att skulle man då gå till traditionell liksom, universitets- och högskoleutbildning, då är det dels organiserat på ett sätt som inte alls alltid passar den kompetens som regeringen i det här fallet vill utbilda. Det vill säga människor från offentlig sektor och människor på olika delar i näringslivet. Utan vi är ju organiserade efter akademiskt indelade ämnen.
Och att få då ihop en sån här, alltså inte bara att få ihop en utbildning, oavsett om den var inom en akademisk traditionell inriktning som en ny civilekonomexamen, eller förlåt, civilingenjörsexamen. Det är bara det här att få ihop då andra delar, alltså olika delar med varandra som normalt inte går in i en sån här utbildning och korta ner det så att det är görbart för folk i arbetslivet. Det är ett konststycke. Så de här frågorna är liksom verkligen riktigt relevanta. Så vi skruvar på oss, jag och Gulan och ett gäng med andra duktiga människor och försökte klura ut hur ska vi då lösa det här. Det här är vårt förslag. Då ska vi säga så här att vi står ju på scen här, vi jobbar på KTH. De andra sex universiteten kommer också ha olika typer av approacher och förslag på hur de ska lösa problemen. Så det kommer finnas en spektrum av olika utbildningar i det här. Det här är vår filosofi. Och det här ligger till grund för hur vi ser på det hela. Och filosofin är egentligen så här. AI är så otroligt mycket mer än algoritmen. Och det är liksom grunden, det är fundamentet. Förstår man inte det, då kommer man inte så vidare långt. Nu är det här våran uppdelning. Vi har säkert stulit den här med stolthet någon annanstans. Men om man då säger att algoritmerna, alltså matematiska delarna av AI, det är alltså max 10%, då tar vi nog i från knäna skulle jag tro. Och sen behöver man någon form av teknisk lösning, tekniska delar för att få ihop det här. Och sen huvuddelen, det handlar ju om sammanhanget som den här lösningen faktiskt ska in i. Och problemet som vi pratade om tidigare, vad är problemet? Är AI rätt sätt att lösa det här? Finns det andra sätt att lösa det här? Och så vidare. Och för att ta reda på den frågan, då måste man liksom börja här i applikationsdelarna av AI eller verksamhetsprocesser och frågor som har att göra med hur utveckling sker på bolag och i offentlig sektor överhuvudtaget. Offentlig sektor har dessutom problemet med att alla är verkligen inte digitaliserade i alla delar. Det har en del företag har ju försprång där. Men det här tror vi på. Så någonstans är det då att en del måste handla om specialistutbildningar, det är vi också med på. Men vi tror att det är den klart mindre delen av det här. Vi tror att den absolut största delen av den utbildningssatsningen som måste göras, det måste vara att ge en generell bred förståelse till många aktörer inom offentlig sektor och näringsliv. Och det behöver inte vara så många dagar eller många timmar. Vi tror att det måste vara exakt 8+8+8 timmar. Då tror vi att då är det klart. Då har man fått tillräckligt mycket kunskap för att man har rätt terminologi. Du kommer att kunna prata med folk runt omkring och använda begrepp så att ni förstår vad ni säger. Ni kommer att veta vilka frågor ska jag behöva kan jag besvara. Vilka frågor kan jag lösa med en artificiell intelligenslösning? Vilka frågor ska jag absolut låta bli och använda artificiell intelligens till? Och så vidare och så vidare. Så att det är det vi jobbar på just nu. Och det ser ut så här. En grundläggande utbildning för chefer på ledningsnivå. Vi kallar den för Implication for Organization and Strategy. 8+8+8 timmar. Den håller på att görs just nu. Vi filmade, jag filmade människor strax innan till det här. Och sen så är det ju så, visst, det behövs specialister. Det kommer inte att räcka med nyutexaminerade människor från KTH eller andra tekniska universitet. Utan det behövs även omskolas människor ute i näringslivet som redan har en teknisk grund så att de kan ta till sig specialistkompetens som är nödvändig för att driva på in i AI-åldern, då, om vi kallar den för det. Och då tror vi att det är den här typen av kurser. De här finns redan, finns ingen anledning att vi ska sätta upp dem. Däremot så gör vi så att vi kommer att tillsammans med Stanford University försöka ge de här kurserna online. Men att vi sen lägger att adderar ett KTH-perspektiv och en coachingprocess för att företag ska komma framåt. För vi vet att bara går de här kurserna kommer inte hjälpa. För det handlar fortfarande om affärsfrågor till stor del. Och hur tekniken kommer in där och hur ska man applicera dem. Och sen så gör vi en massa andra saker också. Vi försöker liksom i den här agila processen som du pratar om. Vi vet inte heller, om jag ska vara helt ärlig. Ingen vet. Vi tror ju att vi vet och vi försöker då göra ett antal workshops och öppna seminarier där vi lika mycket som att ge information försöker ta in information. Vad är det ni vill? Hur funkar det? Vad behövs för kompetens? Är det intressant att göra det här överhuvudtaget? Och så vidare och så vidare. Så dels gör vi det och sen så får vi då massa resurser så vi försöker också lägga upp en gratis resursbank för det här som också ska komma någon gång. Ja, min chef säger att den ska komma nästa vecka. Ja, vi får se. Men den är på gång. Så olika format och
det är den här typen av frågor som jag tycker att då alla borde ställa sig när man är. Det är den här typen av frågor som vi försöker ställa företag när vi är ute och ger den här workshopen eller seminariet, eller jag bara kommer ut och pratar med folk. Det är, alltså, kommer AI förändra verksamheten på något sätt hos er själva och era kunder? Och i så fall, ser ni liksom ett utbildningsbehov? Ser ni någon typ av behov? Och jag tror att det går inte att göra det här utan att börja i kompetensutvecklingsdelarna. Förstår man inte vad man ska ta tag i, för har man inte rätt begreppsapparat, då finns det ingen chans att kan fatta beslut om det. Och så man kan säga så här också, att det här är en enorm transition för en universitet, en högskola, om vad man gör. Vi har traditionellt sett dessvärre haft fokus på att utbilda 19-25-åringarna. Det är där som huvudfokus har legat överhuvudtaget. Och det har till och med varit som så att det har sett som mindre fint bland fakulteten att bedriva industrirelaterad utbildning och sådana saker, trots att det egentligen är mycket mer givande för en lärare att göra. Så jag tror vi är inne i en process där vi kommer bedriva mycket, mycket mer utbildning tillsammans med företag, tillsammans med offentliga myndigheter för att kunna landa den här typen av saker på ett bra sätt. Men vi måste helt och hållet förändra den syn vi har inom universitetet på hur vi bedriver utbildning. Och företag, offentlig sektor måste också lära sig att kompetensutveckling är någonting som man måste investera i och som måste få kosta. Jag säger numera att jag tror att inom en relativt snart framtid så kommer alla som arbetar behöva 10-20% av sin arbetstid åt kompetensutveckling hela yrkeslivet igenom. Och då kan vi se en helt annan marknad för högre utbildning och hur det ska bedrivas i framtiden. Och vi måste också satsa på att digitalisera utbildningarna mycket mer så att vi kan klara av de stora volymer som det innebär. Så att det gäller nu att vi som är universitet och högskolor då faktiskt förmår vara med på det tåget och förändra vad vi gör. Och kanske då till och med använder AI i utbildningen för att förändra hur vi gör saker och ting. Inte bara utbilda om AI. Yes, jag tror vi stannar. Vad bra, tack så jättemycket. Spännande. Du, jag tänker innan vi låter dig gå av scenen, jag reagerar på någonting du sa där på slutet, att alla som arbetar kommer behöva avsätta 10-20% av sin arbetstid på kompetensutveckling. Nu har inte jag någon siffra på hur det ser ut idag, men jag skulle tro att det är ganska mycket lägre om man tänker på hur man själv lägger upp sin tid. Hur tror du liksom från arbetsgivarsidan att det är? Hur kommer vi dit? Eller tror du att man kommer behöva vara där för att stå sig i rent konkurrens? Alltså om man skärskådar hur det ser ut i dagsläget så kan man ju prata om ett stort svenskt företag som bedriver kompetensväxling. Det betyder att man säger upp 10 000 personer och anställer 10 000 med annan kompetens istället. Det funkar ju inte att jobba på det sättet framgent, utan det man snarare behöver göra det är att kontinuerligt vara liksom steget före med kompetensutveckling så att man hela tiden ser till att man har rätt kompetens i den personal som man jobbar med. Jag hörde Claudia Olsson som står i rummet bredvid här och pratade. Hon pratade i förrgår om att World Economic Forums senaste rapport talar här om att för, jag tror det var så här, 20 år sedan så var livstiden på ens kunskap var 20 år. Nu är livstiden på ens kunskap nere på 4 år, vilket betyder att utbildningens längd är ju längre än livslängden på kunskapen är i det här. Och det betyder ju faktiskt att vi behöver förändra synen på hur vi ser på utbildning och vilken del den spelar i roll i ens liv hela vägen igenom. Jättespännande. Tack så mycket. Tack. Vi låter dig stanna kvar lite grann så kör vi en liten avslutande panel. Då ska vi bjuda upp två personer till. Det är Mattias Bielsa som är systemutvecklare på Arbetsförmedlingen och Magnus Bjälkenhed som är IT-arkitekt på Arbetsförmedlingen. Välkomna upp. Det finns mikrofoner till er där. Jag tänker Niklas har redan fått chansen att presentera sig lite grann, så jag skulle gärna vilja om ni bara berätta lite vilka ni är och vad arbetar ni med och vad har ni för utbildningsbakgrund? Just det, mitt namn då är Magnus Bjälkenhed. Jag har en lång bakgrund som mjukvaruarkitekt, men och de senaste 2,5 åren då så har vi specialiserat oss mot AI. Och Mattias Bielsa, pluggat elektronik på KTH och sen mjukvaruarkitekt på Arbetsförmedlingen. Och precis som Magnus fokuserat då på just maskininlärning och textanalys och de bitarna.
Och när ni har lyssnat på de tidigare talarna och sådär, vad är liksom era reflektioner kring det vi har fått höra här den senaste timmen? Jag kan, om jag ska ta det som Fredrik sa där om att det handlar mycket om vanlig IT-kompetens. I stor utsträckning så gör det många av de utmaningarna även i de här, såna här nya system och AI-baserade lösningar handlar om traditionella utmaningar med att hantera stora datamängder och sånt där. Samtidigt så för oss som systemutvecklare så har det varit en stor omställning ändå i praktiken för vilka, allt ifrån vilken hårdvara vi använder till vilka programmeringsspråk vi använder och hur vi löser problem. Och volymen av data är helt annorlunda med den här typen av system än vad det var för oss tidigare. Så det är både mer av samma, men det är också på många sätt en stor omställning. Du kommenterar någonting? Nej. Jag tänker lite så, nu, liksom, ni arbetar ju på Arbetsförmedlingen, så jag tror att det var under vårt första pass idag så var det en från apoteket som sa lite grann att i en organisation också att man inte, och det har vi varit inne på lite nu också, att man vet kanske inte riktigt vilken typ av kompetens man söker. Hur ska jag skriva den här annonsen? Jag vet att jag vill jobba någonting inom AI eller liksom digitalisering så, men vilken kompetens ska jag söka och hur ska jag liksom lägga upp det? Jag tänker, vad tycker ni utifrån ert perspektiv, att vilken är den viktigaste frågan att ställa som arbetsgivare? Du tänker på frågan, alltså frågan. Ja, när man söker ny, när man rekryterar i rekryteringssammanhang. Ja, men precis. Ja, det är en svår fråga. Egentligen så tror jag mycket handlar om att hitta människor som är beredda att lära sig nya saker, för det kommer att vara så mycket nytt hela tiden som man behöver lära sig. Så själva den attityden då, om man ser från dina attityden att hela tiden vilja lära sig saker är en av de absolut viktigaste egenskaperna. Kanske också, vi har ju skiftat väldigt mycket fokus också, att man ser på information, alltså mycket mer datafokuserat, alltså hitta möjligheter med vad kan man göra, ett stort intresse för information och hitta liksom hur information relaterar till varandra och försöka hitta lösningar utifrån det. Det har väl varit också den typen av intresse letar man väl efter. Sen hur man uttrycker det liksom i en annons, det kan ju vara på olika sätt. Jag tänker sen när vi pratar lite grann om också just hur vi utbildar våra liksom ingenjörer eller hur utbildningssystemet ser ut. Jag tror det var Maja Fjästa här i förmiddags, hon hade pluggat på MIT men hade svårt när hon kom tillbaka till Sverige att till KTH att kunna tillgodoräkna sig den utbildningen. För man tyckte liksom att men det är för mycket samhällsvetenskap som du har läst och liksom att vi har ganska nischade liksom utbildningar. Har ni någon syn på det liksom kring hur er utbildning står sig och just att kunskapen är så pass kort att det hela tiden förnyas? Eller kan man få det i arbetslivet sen när man väl är anställd? Jag har nog inte använt mycket av det som jag lärde mig på KTH i det jag gör idag. Kanske vissa basala grunder. Annars, det mesta har ju vi lärt oss på vägen. Mycket onlinekurser och den typen av utbildningsmaterial. Och sen liksom lära sig utifrån att man gör saker och man lär sig av varandra. Vi försöker aktivt dela kompetens mellan varandra och utbilda varandra. Det är väl så vi har tagit fram. Sen har ju såklart utbildningsvärlden håller ju på att anpassa sig nu och de här mer formella utbildningarna kanske håller på att anpassa sig då. Jag tänker Niklas, någonting som jag funderar på i er presentation, lite det här kring att ledare ska kunna gå den här utbildningen 8+8+8. Finns det någon form av risk som ni ser att det blir de ledarna som redan, om man pratar om det här med digital kompetens, man måste kanske ha en viss kunskap för att veta att det är det här man behöver. Att de som egentligen kanske skulle behöva den här kompetensen mest, de kanske inte går den här utbildningen. Eller hur Nej, men den risken tycker jag är uppenbar. Ja.
Jag menar, se bara på det här rummet. Jag är säker på att ni som sitter i det här rummet har ju ett intresse av ämnet, annars skulle ni inte vara här. Liksom. Så att min förhoppning är ju att genom att till exempel vara i sådana här forum eller att försöka liksom göra så mycket marknadsföring vi kan om den här typen av satsningar, att det ska nå en bredare massa. För att det ska få genomslag teknologin så som regeringssatsningen som egentligen ligger till grunden för att jag står här och håller på med den typen av utbildnings... Ja, experiment kan vi säga. Det är ju ett nytt sätt för oss att nå ut. Liksom. För att den ska få genomslag, då måste ju det nå en många fler än vad det gjort tidigare på delar som inte är teknikorganisationen. Nej. Så att, jag hoppas ju att vi når ut. Och man kan också säga så här, jag är helt övertygad om att vi måste göra det. Att man kan alltid dividera om vad som går in och ut ur AI, men om jag nu får liksom ta AI i den breda bemärkelsen och räkna in alltså dataanalys och allting annat som skulle kunna gå in eller ut, då är det ju så att det finns nästan ingenting tror jag i framtiden som inte kommer att beröra oss utav det här. Det här är liksom, det här är skift, det här är nästa stora skift. Det är, alltså vi har gått igenom ett sånt stort industrialistiskt skift när vi ersätter alltså muskelkraft med maskinkraft, och det är nästa skift vi gör nu, det är att ersätta järnkraft med maskinkraft. Det är liksom en fundamental, fullkomligt samhällsomvälvande process som potentiellt liksom vi är i startskedet av nu. Och det där är ju svårt att se, men jag är helt övertygad om att det är det. Och jag tänker, där kommer man in lite grann på det som Fredrik var inne på initialt, att vi kanske måste locka, både liksom öppna upp och inte använda så svåra ord kanske, eller liksom skapa en större förståelse för att det är den här kompetensen man behöver, men också locka nya grupper, de som ska börja studera imorgon eller så, till att verkligen vilja utveckla sig inom det här och liksom plugga inom de här yrkena. Mm. Vad tror ni behövs där? Är det många liksom tjejer som har pluggat era utbildningar när ni gick på KTH? Det skulle jag absolut, men jag ser när vi kommer ut nu och pratar, träffar dem på högskolor och sånt som går de här utbildningarna, där är det rätt mycket, där är det rätt så jämnt fördelat, men tyvärr är det inte det hos oss. Vi har nästan inga tjejer hos i vår grupp och sådär, så att, men förhoppningsvis så kan det bli en bättre fördelning så, och speciellt kanske också om man börjar se andra aspekter av det än just bara de tekniska, så kan man få en jämnare fördelning. Så. Just det. Har ni några avslutande medskick kring hur vi ska lösa den här kompetensfrågan? Jag har fått sagt allt ni vill. Nej, men jag tror absolut det här som kommit in på olika sammanhang, men just avdramatisera, alltså gör liksom, ta ner på marken, förklara vilka spännande möjligheter som finns med området. Det kommer både att attrahera och få in helt nya människor och liksom bryta barriären till att det är något läskigt. Sätt igång. Bryta barriärer helt enkelt, det är så vi löser det. Och jag tror det var någon som använde det ordet, jag tror det var du Fredrik, som använde det här avmystifiera, och det tror jag är nyckeln. Liksom. Just nu är det en enorm hype runt det här ordet artificiell intelligens, och det är otroligt fluffigt i kanterna, så att liksom få ner det här, få det till någon konkret och se att det här är ytterligare en verktygslåda att använda. Liksom. En väldigt viktig verktygslåda för framtiden, men det är liksom inte mer avancerat än... vi kan lära oss att använda det framöver. Men vad bra, då säger vi stort tack till er och alla andra talare som har varit med också. Vi avslutar med en applåd.